It's a beautiful day. Woo! Good morning, boys. Morning. Morning. Race day! Yeah! Fan, det ska bli bra göd faktiskt. Ja, det ska bli riktigt jävla göd. Ja, det är ju lite lillsugen. Mm-hmm. Just a little bit lillsugen. Ja, idag är det ju Cadillac Attack, eller vad heter det? Cadillac Attack. Vad var det, Rick? Alla crap attack, eller vad fan var det? Crap-a-lack. Crap-a-lack attack. Crap-a-lack. Så det är under den tävlingen som det är shootout och sick week. Ja. Så det är därför vi är anmälda, så att säga. Mm-hmm. You got high hopes for today, Vince? Lite testing. Ja, det har jag. Sounds good. Jag hoppas det ska lira nu. Och att vi får några runder då, så vi kan. Det blir lite göd. Det blir lite lillgöd. Mm-hmm. Ja, nu ska vi få oss lite. Det är wow. Ja, vi ska tanka hyrbil, tanka lite dunkar. Vi drar ju lilltrailerna bakom nu med våra nya hitch. Vi vågar tocka fortare än 60. Nej, det är inte jag hade gjort. Hallå, smak. Tjen. Ja, nu besiktade klär. Jajamän, intäkter och klär. Det där 60A, det kan vi väl ta av nästan, eller? Jag tror det är ju gammal drag week. Ja, de där sliter bra. Vad sa de på besiktningen? De sa inte så mycket. De gjorde inte det? Nej. Öppna väskan och bara, hur känns det? Så var det bara. Ja, vi ska låta den här svala av lite. Ska vi byta stift, spola vi en gång. Och sen tanka, hänga på fronten så är vi redo ut och åka. Möte klockan 11. Jag gissar på att 21-klassen kanske inte är den första. Vi får försöka få någon running order. Så. Mm-hmm. Det som är lite drygt idag är om vi bara får. Jag tyckte någon sa att det bara var 2 kvalreper idag. Mm. Och vi lär ju göra typ en max en hundring första. Och sen är frågan om vi måste liksom kvala in sen då. Vi vet ju inte ens hur det kommer funka liksom. Så. Ja, testing on Sunday, ja. Jo, men det är inte det så är mycket. Att... Vi kanske får testa imorgon om man... Ja, vi får se. Ta det som det kan. Som vi brukar säga i Amerika, det löser sig. Inga problem. Ja. Chill, man. Your big almighty smoker with the Terry chest of yours. Oh. What do you think about this competition here? Very good. Very good. Slim Jim? It's a good competition. Så det är lite lillgöd. Jimmy, är det lite lillgöd? Ja, vad fan, man väljer valt lillsugen. Woo! Lite lillsugen. Bolts are gonna fly out of that thing again? Oh yeah. No. Fuck. Tighten that fucker up. That video is gonna looks crazy, man. Did I'll he? Shake and bake. Thank you.
säger du, Kille? Vad har du för reflektion över repa? Vad sa du? Vad har du för reflektion? Ja, jag hör ingenting. Hur tyckte du att det såg ut? Ja, men jag är betydligt bättre än den förra i alla fall. Ja. Så, men nu när han gick iväg mycket cleanare, men det skakar ju fortfarande lite grann. Ja. Sen nu när han kom ut en bit där effekten kommer att dra mönster, så vill jag justera lite mer i bakvagnen. Senior man. What do you think? Jo, men det såg väl bättre ut i alla fall. Det såg mycket bättre ut, men den gick ju ganska rejält vänster. Väldigt. Så vi får se om vi får ställa på krängämmar. Nu är den helt neutral. Ja. Så vi skulle kunna förspänna den lite då och se om det blir bättre. Men jag tror att den skakar nog lite nu också, men det såg mycket bättre ut. Nu gick han ju iväg, barhjulen liksom. Så det kändes helt klart som att det vi gjorde var ju liksom, det gjorde det svarade. Det svarade. Det är lördag morgon. Vi håller på med lite fine tuning här. Look at my boys. What's the paint? What's the paint, y'all? You doing here? Ja, vi trimmer det så det går lite fortare snart. Vi är lite oroliga för att det ska komma in massa luft under fronten och spränga den. Eller en geting. Ja, jag har varit precis getingstucken. Ja, men vi har haft bilen i sina vindtunnel. Räcker det med eld eller? Så det var det här som vi gjorde att... Som Formula 1 då. Ja, precis. Så där var ju för dålig ström här då. Oh, so your car is shaking tires? You need to put it in the wind tunnel. Like a real tape can fix it. Kör du en? Fixar du på en? Ettan, tvåan, trean, så kommer han som en projektil bakåt genom röken och skickar i backen. Ja, vad var det? Ja. Too fast, too 40. Ja. Och han kunde inte burna, så tog han bara, flytta på dem och skicka i rytan. Sen bara, vaaah! Och sen bara världens rök, och så försvann bilen inne där. Vi stod där och bara, fan vad coolt, helt plötsligt kom han ut, man. Han fattade inte att han åkte bakåt. Nej, han märkte ingenting, för det var ju bara rök överallt. Då hade han ju ettan, tvåan, sen var det ju så jävla... Det var ju, han hade ju kopplat in originalväxelspaken, så lägen och ställde inte. Sen när han dunkade i trean, då bara får han igenom neutral och in med backen. Att inte en jävla... Men du vet känslan, han tror att han släpper iväg. Och sen märker han att han åker back. Då kommer röken framåt. Hello Mr. Backwards Man. Ah, fy fan. Did that. Hey, big chief. Yeah. What you do? I'm trying to figure this out.
Är det? Ska du dra en kakko i munnen? Okej, okay, Mr. D. Okay. What the fuck is happening here? I'm pulling the transmission. Det är ingen god klubba. Det är ingen som har. Jag måste banka med. Jo, vi har lite problem med alltså high gear, tvåans växel, det är två växlar. Så när tvåan går i så den gear droppar liksom inte, vi misstänker att det ser ut som att det slirar typ, men oljan har alltid bra ut så att jag vet inte, det skulle kunna vara spraggen eller någonting som är så, den håller liksom inte i riktigt på tvåan. Sen är det konstigt för den driver och sådär ändå, men när det går ju upp till typ 500 varv. Skulle det slira då skulle det vara mer skit i oljan och hela den grejen, det är det. Ja, i alla fall om det liksom tog slira. Ja. Men ja, vilket det borde göra med den här effekten. Ja. Eller tar du vad heter det? Är jättekonstigt, så frågan om det är sprag eller någonting, men vi måste ju så här och kolla helt enkelt. Och det blir ju liksom lite värre varje repa. Ja, det är ju tur att det händer nu i alla fall. Ja. Det är så vi kör väl på, vi kan väl uppdatera det. I need one. Jo, så här, vi har lite halvstrul. Vi har upptäckt de sista repen att vi får ingen reaktion på tvåans växel, så att säga. Mm-hmm. Tvåans växel går i, men den går inte i riktigt ordentligt. Istället för att varven ska droppa ett x antal hundra varv som det brukar göra åt oss, så har istället varven gått rakt upp. Och så vi börjar med att tömma lite olja och grejer. Titta, hittar väl inget anmärkningsvärt, men så beslöt vi oss för att riva ur växellådan som ni kan se här. Och nu ska inte vi ta oss äran, för det är Rick som är kunnig på det här och inte vi. Men han slet isär den här typ på 2,0 sekunder. Och ja, såg direkt att lamellerna var fatt. Ja, lamellerna till tvåans växel, de var helt jävla godnatt. Då hade vi gärna vilja visa dem, men nu är ju Dennis och Rick och jagar lite grejer. Nu ska se om de får tag i nya lameller, och så skulle de prova spraggen i växlarna. Den såg hel ut, men det gick att testköra den med tryckluft tydligen. Så det har de dragit iväg. Det bästa som kunde hända är att det här händer nu. Ja, det var riktigt jävla bra. Eller vad säger du, Mr. Jimmy Main? Men jag säger det. Jag säger det. Ja, det går ju bra. Vi gör ju det vi tycker är kul. Ja. Vad sa du? En sån här 90 grader. Det var ju helt torn up. Det ser ut som att de har slipat ner den nästan. Så... Ja, gängarna på slang. Ja, tror du, Mr. Your Man? Ja, men det här kommer bli bra. Det här kommer bli bra. Ja, inga problem. Do you get in that smear? Smear, ja. Oh, it looks good. So our manual class brought to you by... Mr. Sheila, man. Yes, it has. Hello, little D. Shem. You got a beautiful cap on your head. Oh, yeah. Your man? Yes. Är du trött? Ja, fan, jag har ju läggat skedan med dig, så jag är inte trött. Okej, ja, men allt sitter ihop igen. Så... vi ska fylla lite olja imorgon och
och gör lite något mer. Jag vet inte om bloggen vet. Jag tror att det är lite lore-slide. Jaha. Ja, vi fick ju ett litet lore-slide då. Så vi märkte att han började slide då. Från växeln ettan till tvåan. Den är ju bara tvåväxlad. Så egentligen högsta växeln. Top gear som de säger. Top gear. Alltså inte tv-programmet utan högsta växeln. Ja. Så istället när man växlar då brukar ju varvet liksom droppa kanske 500 varv. Men i det här fallet så typ ökade 700 varv. Så det kändes inte helt rätt. That's not a good sign. Så vi hade många teorier om torkkonvertrar och spraggar och top gear, vad heter det? High gear clutches. Så till slut så sa vi det, men vi river ur lådan och kollar liksom. Så började Rick dyka in i den där och hittade vi ganska snabbt att det var high gear clutchen. Så vi har varit hos Rick, det är såna här. Det här är steels och sen sitter det lameller. Så vi var, jag och Rick var bort i hans verkstad och rev isär en av hans reservlådor och så plockade vi ur allt ur den och flyttade över lameller och vad fan kallar man det? Steels, men ja. Alltså mellanskivor, medbringare är det väl egentligen. Ja. Jag vet inte, crossåkarna kan ju det där för de har ju sånt kopplingen. Det ser ju, i stort sett ser det ut som en tvåtaktskoppling, fast det är lite större och fler lameller bara. Ja, precis. Nej, så vi tog hans grejer och hans låda då. Som tur var så gick det att få ihop det. Och sen stoppade vi i den här, fick ihop lådan, låkte tillbaka hit, satte ihop allting, bytte alla. Det var lite packningar och sådär. Vi vet inte riktigt, antingen är de, var det bara att den blivit ursliten liksom. Vi kanske haft lite låg oljenivå någon gång. Men sen så tyckte vi även att tätningarna var, de var väldigt mjuka. Alltså väldigt så här. De nya var ju lite hårdare, lite finare så. Så jag vet inte om det skulle kunna vara att jag läckte emellan och liksom tappade lite apply pressure då. Så vi vet inte exakt varför det gick sönder. Det kan vara att det bara var utslitet. Men nu sitter det nya grejer där, så vi hoppas att det funkar nu då. Men då avslutar vi för dagen. Det är lördag, klockan... eller det var lördag. Det är lördag kväll, ja precis. Klockan är 3 på morgon. Det är väl besiktning och det är imorgon då, klockan 7. Vi lägger hem, kanske sova typ 3 timmar, sen lär vi åka hit igen. Ja. That's how we roll. Oh yeah. Okay, good night, boys. Good night. Good night.